skjuter vi 3 skott på varje tavla. Vänder vid min jakt. Skytt nummer 2, varsågod. Tjena och välkomna till Jaktpuls. Rasmus här. Idag har jag blivit bjuden till Jonas och Tom här på Jaktja i Västervik. Vi ska ner och skjuta lite i deras skjutbiograf. Och Jonas har lovat att visa någonting ovanligt för en skyttebiograf. Så vi kilar in och snackar med Jonas. Ska vi se vad han har att bjuda på. Och byggde det här. Jag gjorde i ordning så att... Ja, det var ju lite renoveringsjobb, men vi öppnade biografen samtidigt som vi flyttade ut här. Hopp, då har vi kommit ner i skjutbiografen hos Jonas. Jajamän. Och vi ska skjuta på lite sekvenser här, va? Ja, det stämmer. Jag tänkte att vi skulle gå igenom och prova det mesta egentligen. Mm. Vi jobbar ju bara med svenskt vilt här. Vi har alltså inga Afrikasekvenser eller någonting sånt där, utan vi filmar allting själva. Har lagt väldigt mycket fokus på att ha hög kvalitet på sekvenserna. Mm. Så i dagsläget har vi väl en 300-400 olika bra sekvenser. Mm. Där man verkligen kan testa sitt skytte. Allt ifrån långsamt till snabbare än vad man behöver, skulle jag säga. Mm. Vi har också jobbat ganska mycket med hundsekvenser de senaste 2 åren. Okay. Och filmat ganska mycket material där vi har hundar som jagar vildsvin. Mm. För att man ska kunna få med det här drevjaktsaspekten lite mer. Så att det ser ju oftast ut så på jakten att man har hundar som jagar gris. Mm. Och det är ju väldigt svårt skytte. Mm. Och jag upplever att det inte är så många som riktigt har tänkt efter hur man ska agera när man har en hund med i bilden. Ja, för det är väl inte så där jättevanligt, va? Alltså på biografer att man har möjlighet att skjuta på just den typen av sekvenser som alltså är hundar och så, ja, som nej, är med i bild. Nej, det tror jag inte. Vi har i alla fall, vad jag vet så är det nog ingen annan biograf som har jobbat med det på det sättet. Utan vi upplevde att det var ju ett tomrum, det var någonting som saknades. Mm. Alltså det är ju ett... Jag upplever att en stor uppgift som vi har, det är ju att utbilda folk. Mm. Så vi ska ju se till så att folk som kommer ner här och skjuter en timme ska ju självklart ha roligt. Mm. Och känna att det är kul att vara här. Men man ska ju också känna när man går härifrån att man har en lärdom med sig. Mm. Alltså att man har lärt sig någonting, att man har blivit bättre på att skjuta. Att man kanske har förstått när man ska hålla igen och inte skjuta i skogen. Mm. Och de här hundsekvenserna är ju en del i det här. Mm. För att få folk som kanske inte riktigt vet hur man ska agera att tänka till och få lite tips och råd från sina kompisar också som står med och skjuter. Framförallt så upplever jag att det är väldigt uppskattat av de jaktlag som kommer, så är det hundförarna tycker att det är väldigt bra att alla i jaktlaget får faktiskt skjuta när det är hundar i närheten och lära sig hur man ska göra, för det är de som sätter sina hundar på spel på en jakt. Mm. Ja, för jag vet, nu ser du så ofantligt mycket mer skyttar än vad jag gör, men jag kan ju tänka mig på skjutbiografer att det är så att många kommer hit, går ner och sen vill de bara liksom stå och blåsa på. Ja. På sekvenser eller liksom på låtsas fast ändå verklighet, ja, om man säger så. Jo, men det, så är det ju. Det finns ju alla typer av människor. Mm. Och vi träffar ju på väldigt många olika. Men alltså, vi har väl alltid haft den inställningen att här satsar vi på kvalitet framför kvantitet. Mm. Och ja, folk betalar ju för tiden här nere. Mm. Så om det är någon som kommer och säger så här, jag vill tömma magasinet på varenda sekvens. Mm. Så visst, gör det. Men det enda som har hänt är att de har kastat pengar i sjön, tycker jag. Mm. Därför att skjuta 4 skott
pang, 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 det ger inte så mycket. Nej. Utan det, nej, men det är väl mycket själv vad man har för inställning när man går ner, för det går ju att göra det jävligt seriöst och bra liksom, och verkligen, ja, absolut. Alltså ta det för att det är verkligt, om man säger så. Ja, men så är det ju. Och det är alltså, till syvende och sist så handlar ju jakten om det första skottet. Mm. Det är det första skottet som ska vara bra. Mm. Egentligen så har vi kanske inte något behov av att skjuta skott nummer två och nummer tre. Eller vi ska ju inte ha något behov av att göra det, för att vi ska ju skjuta ett bra första skott. Mm. Och det tycker jag att man, det är väldigt viktigt att träna på det. För att om man börjar att tänka att man ska, tar man det inte på första så tar man det på andra eller på tredje eller på fjärde, då är man helt fel ute, tycker jag. Mm. Mm. Utan när man ser tillbaks på en jaktsäsong, har man haft en bra jaktsäsong och skjutit 10 vilt med 10 skott, mm, då har man gjort ett bra jobb. Mm. Och det är det vi vill uppnå. Mm. Alltså, vi vill ju också stärka självsäkerheten hos många, för att det är många som faktiskt är bättre skyttare än vad de själva tror. Mm. Och när man kommer i en skarp situation i skogen och skjuter på någonting, så det vet ju alla att det är inte alltid säkert att djuren tecknar bara för att de får ett skott i träffområdet. Nej. Utan du kan ju skjuta ett skott på ett vildsvin och du upplever inte att det tecknar överhuvudtaget. Och sen så blir du nervös och så, mm, skjuter du ett skott till. Och vad hamnar det skottet? Jo, det hamnar ju oftast, mm, ja, på helt fel ställe. Mm. Så det andra skottet är ju onödigt i det fallet. Mm. Sen säger jag inte att det alltid är så, men jag tycker ändå att det är viktigt det här att det är fokus på första skottet, för det är första skottet som gäller. Mm. Andra skottet är din backup liksom. Det är det du har ifall allting skiter sig. Då ska du kunna skjuta ett andra skott. Mm. Och så tycker jag om att träna, och så försöker vi styra folk att träna här nere. Mm. Att vara noggranna med första skottet och använda andra skottet som ett backup-skott liksom. Mm. Och det, ja, det är en metod som funkar bra för oss. Jag upplever att folk är nöjda med det och tycker att det är kul. Mm. Jag tror att man skjuter kanske lite mindre skott hos oss än vad man gör på en del andra liknande anläggningar. Jag skulle säga att kommer man hit fyra personer och bokar en timme och skjuter, så skjuter man någonstans mellan 50 och 70 skott kanske. Mm. Och det är ganska lagom. Mm. Det är nog ganska lågt jämfört med många, ja, andra. Rent teoretiskt så skulle vi hinna skjuta 150 skott per person. Mm. Men då kommer vi tillbaka till det här med att lärdomen. Kvaliteten man kanske går ner lite på de skotten. Ja, men det gör det ju. Ja. Absolut. Mm. Så att, nej, jag gillar kvalitet. Och det är liksom, vi har satsat på att ha kvalitet på filmer, kvalitet på skyttet. Mm. Så att när folk går därifrån så känner de sig nöjda, mm, av en anledning att de har faktiskt lärt sig någonting och blivit, mm, bättre skyttar. Mm. Spännande. Vi har ju faktiskt några som ska skjuta här och vi har ju fått möjlighet att få hänga på dem och, mm, skjuta lite. Jajamän. Så ska vi skjuta lite med dem först och sen har du något ganska speciellt att visa efteråt? Ja, men jag tänker det. Vi kör igenom det här skyttet under en timme här nu och betar, mm, igenom lite sekvenser och har lite kul och lär oss lite. Mm. Och, yes, sen så ska vi kolla på en riktigt rolig nyhet sen som ni ska få se. Mm. Toppen. Mm. Kör vi. Kör vi. Varsågod Rasmus. Skytt nummer två. Nummer tre. Ja, ah, förlåt mig. Ja, varsågod. Nummer två. Thank you.
Ja, då har vi skjutit lite. Jajamän. Hur kändes det, Rasmus? Ja, men det kändes bra. Mm. Det första man reagerar på är ju att man har ju varit på en del biografer och skjutit. Mm. Aldrig sett de här sekvenserna innan. Annars kan det vara att man ofta åker från ställe till ställe och skjuter på i regel samma sekvenser. Jag har ingen uppfattning riktigt om hur det är hos andra. Men vi har ju, som jag sa förut, vi filmar ju allting själva. Och har jobbat tillsammans med Aimpoint, bland annat tagit fram en skjutskola åt dem. Mm. Som vi fortsätter att vidareutveckla nu framöver. Mm. Och även jobbat tillsammans med Svenska Jägarförbundet och producerat en eftersöksskola för trafikeftersök. Där man simulerar lite olika eftersökssituationer med vildsvin framförallt. Okay. Så det tänkte jag att vi skulle ha och titta på om en liten stund. Ska du få provskjuta och känna hur det känns. Mm. Det låter ju riktigt bra. Ju. Ja. Det är ju inte så ofta man kan öva på det typ av skjut. Nej, det är väl det kan jag väl säga att det är nog ganska unikt. Alltså det är ju svårt att öva en eftersökssituation. Mm. Och det är ju man kan åka till en skjutbana på natten och ta på sig en pannlampa och trycka igång en gris på tavla. Men så mycket närmare så kanske man inte kommer. Nej. Så det här, är väldigt unikt. Och det är ett fantastiskt sätt. Det är absolut inget mängdskytte. För varje eftersök tar ju några minuter i anspråk. Och det är bara en skytt som skjuter den. Men det är ju någonting som vi har tagit fram för att man ska tillsammans kunna utvärdera och diskutera olika situationer. Mm. Om du tar ett skott i en situation så kanske jag står bakom och tycker att men du Rasmus, det där var ju helt uppåt väggarna. Mm. Det var ju, du har inget kulfång där, eller vad det nu kan bero på. Och det handlar ju om att man ska komma in i det här, att pulsen går upp lite, det känns realistiskt. Och när man har bestämt sig för att man ska ta ett skott, då kommer man in i det här tunnelseendet. Liksom, och då händer det någonting under en eller två sekunder och rinner den här konan, så är det ju väldigt svårt att vara med på saker som händer runt omkring. Mm. Och det är också en grej som är bra att få träna här. Då. Att hela tiden vara med och göra riskbedömningar och se när man ska skjuta och när man inte ska skjuta. Och en hund som rör sig och ett vildsvin som rör sig och så vidare. Så att, men det är intressant. Så ska vi ta och kika på om en liten stund. Mm. Vad bra Rasmus! Känner du dig redo? Jag är redo. Har du laddat bössan med ett skott? Jag laddar och har den säkra. Bra. Då kommer du få instruktioner om vad det som har hänt här. Och det kommer bli ett antal förflyttningar. Och du kommer stöta på det här vildsvinet ett par gånger. Okej. Du bestämmer själv när du vill ta skottet. Ja. Men var noggrann med att tänka på kulfång, risk för hund och så vidare. Just det. Så att du behöver inte ta skottet så fort du kan utan du kommer få flera lägen. Det är så bara värdera ditt läge och ta skottet vid rätt tillfälle. Bra, bra. Känner du dig redo? Jajamän. Bra. Då kör vi. Nu är vi ute och går. Ståndskall. Där står hunden hit. Och sen in under granarna. Det har ju hänt förr.
kort förflyttning. Man känner ju igen sig i detta, Jonas. Ja, det är så här det ser ut i skogen. Ja, det gör det. Ska vi se vad som händer nu då. Där. Stor sten bakom där. Ja, där kanske det hade gått att skjuta när hunden var iväg. Stor sten är väl ingen vidare kanske att skjuta i. Det är bra, det är bara att ta det lugnt och försöka hitta ett tillfälle som passar. Mm. Rör vi oss igen. Det var väl ett bra läge, va? Ett bra läge. Kändes bra. Laddar vi igen då. Så, patron, kan du göra patron ur. Bra jobbat. Härligt. Ja, det där var ju spännande. Mm. Du gjorde ett bra jobb också. Ja, jag tror det. Ja. Det kändes bra i alla fall. Ja, det var riktigt bra. Mm. Du avstod där andra läget när den stod helt fritt utan hund framför stenen där. Mm. Vad berodde det på då? Nej, men en sten så precis bakom. Mm. Kan ju lätt bli äta. Splittra sig, ja. Rikoschetter och så. Ja. Nej, men jag tyckte det var bra beslut. Du sköt två bra skott liksom vid rätt tillfälle när hunden inte var bakom. Eller mm. den, så att det, jag tyckte det kändes bra. Det där är väl lite av ens hemmamark på något vis. Men, det är ju Småland. Det är bra träning. Mm. Jäkligt bra träning. Ja. Och det där kan nog vara väldigt bra för många att skjuta, skulle jag kunna tänka mig. Ja, men det tror jag. Och det, alltså det är ju ett, som sagt var ett projekt som jag har gjort tillsammans med Svenska Jägarförbundet. Mm. Och tanken är att det ska komma ut till en stor del av biograferna i Sverige. Så att det inte bara hos oss man kan träna på det här, utan att man ska kunna träna i andra biografer runt om i Sverige också. Just det. Och vi har haft ett helt gäng från NVR som har varit och provskjutit och testat och hjälpt till att ta fram det här. Mm. Och vi upplever att vi är väldigt rätt på. Alltså det känns bra. Jag har haft väldigt positiva reaktioner. Mm. Ja, det tycker jag med. Jag tyckte det var kanonbra. Mm. Alltså det är ju, det går ju, det är ju så himla svårt som vi sa innan att göra det konstlat, om man säger så. Alltså, ja. Eftersöksskytte. Ja. Det finns ju knappt inget sätt. Det är alltså en pappgrej som, för det första ska du få skjuta på skjutbanan, ja, på kvällen. Ja. Och sen är det en pappgrej som åker fram och tillbaka. Du kan ju ha något pop-up-mål eller så, men det blir ju aldrig, du har ju aldrig hunden med och du. Nej, det var jäkligt verkligt, om man säger så. Alltså målet med det här när vi gjorde det här, det var ju att få dels att vi skulle få realistiska situationer. Mm. Det är ju inte några skadade vildsvin vi har filmat. Nej. Det är ju dels oetiskt och sen jäkligt svårt att få till det. Utan det är ju helt friska vildsvin som vi har filmat i olika ståndskallssituationer och sånt. Och det är ju så nära man kan komma. Mm. Dessutom så var ju målet att man ska kanske få upp stressnivån lite. Man ska få lite puls, och det är ju anledningen till att vi har de här mellanklippen. Du vet när kameran snurrar lite och lampan går så här flacka fram och tillbaka. Så det blir lite tid för eftertanke, för då hinner man bli lite nervös. Och vad händer nu? Vad kommer i nästa sekvens? Och så är man på tårna och får upp lite puls. Liksom. Så att, jag tror att det här är så nära man kan komma ett verkligt eftersök, alltså träningsmässigt. Mm. Vilket gör att man, ja, tillsammans är man ett par polare som skjuter det här. Mm. Och ger varandra lite input. Mm. För att det är alltid så, det har vi märkt när vi har kört igenom de här testpersonerna. Så har det ju varit så att om en har tagit ett skott som han tyckte var det perfekta läget. Mm. Så kan du ge dig fasken på att det står 30% där bakom som säger nej, men det där var helt uppåt väggarna. Ja, men det är jättebra att det liksom leder till någon typ av diskussion där man kan, ja. Varför gjorde du så, eller jag har inte gjort så? Eller? Nej, men det är ju det. Och det är ju inte alltid som man. Alltså alla har ju
det finns ju ingen som har facit i det här. Mm. Utan man tittar ju hela, man får ju titta och göra olika bedömningar, och jag upplevde att när vi sköt där så kom det fram nya saker hela tiden. Alltså någon som upptäckte någon gren som stack ut som någon annan inte hade sett och som de tyckte kändes otäckt att skjuta, eller någon sten, eller att precis just där du sköt hade du faktiskt inte kulfång, och tänk om det fanns hus 500 meter bakom, det är ju becksvart bakom liksom. Mm. Så att nej, men det är bra. Det ger utrymme för mycket diskussioner. Mm. Och jag tror att det är någonting som kan föra eftersöksskyttet framåt på ett bra sätt. Så att ja, vi är väldigt nöjda med det här. Det ska bli jättekul att se reaktionerna när det kommer ut till lite biografer, vad folk tycker. Och men hur kommer det funka då? Bara om vi ska, alltså, kommer vem som helst kunna åka till en skjutbiograf och be dem sätta på detta? Eller kommer det bli som alltså en kursmaterial? Eller? Ja, tanken är att det ska vara kursmaterial. Det här är ju inriktat främst till trafikeftersök, alltså via NVR. Då. Så att, det är ju Marcus på Jägarförbundet som är ansvarig för det där, som har tillsammans med oss tagit fram det här. Mm. Och det är nog inte realistiskt att man bokar en timme och kommer ner och skjuter, för man hinner inte skjuta mycket alls. Alltså det är så mycket dödtid och det är så få skott man skjuter. Mm. Så att det tycker jag inte är rätt målgrupp. Nej. Utan rätt målgrupp, det är till exempel en eftersöksutbildning. När man har teori och man varvar teori med praktik och man har liksom kanske lite gruppdiskussioner. Man diskuterar hur man ska gå tillväga och hur man ska göra och vad som är rätt och fel. Mm. Det är då det kommer till sin rätt. Det är inget mängdskytte. Nej, det är inte det är gjort för. Utan mängdskytte, då har vi, som vi såg förut, mycket sekvenser man kan skjuta på och så vidare. Men om till exempel jag och mina tre kompisar skulle vilja träna eftersöksskytte, så skulle vi kunna åka till en skjutbiograf och be att få köra det en timme? Ja, förutsatt att det är en biograf som har fått materialet av Jägarförbundet. Ja, absolut. Ja, men det är bra. Och jag hoppas att det sprider sig. Ja, men det tror jag. Och det ska bli jätteintressant som sagt för att se nu här. Det är väl tanken att det ska lanseras nu här i vår. Så att man ska kunna jobba med det här under sommarsäsongen nu och se. Ja, just det. Mm. Ja, mycket bra. Mycket bra jobbat. Sånt material behövs. Ja. Hör du, tack så mycket för att du kom hit, Rasmus. Ja, tack. Det var jättetrevligt att träffas. Detsamma. Vi hörs. Det gör vi. Det gör vi. Så bra. Tack så mycket. Tack.